Hej, jag tänkte berätta en sak som vissa kanske redan har hört, för jag skrev ett blogginlägg. Men det var ju så att jag beställde Hollisterkläder, för jag hade ju väldigt gärna velat ha Hollisterkläder väldigt länge. Och jag beställde 4 plagg, ett par långbyxor, ett par kortbyxor, en t-shirt och en tröja med dragkedja. Och det kom igår. Och allt var fel. Jag hade beställt en blå tröja med skrivstil där det stod Hollister. Det kom en blå tröja där det stod något helt annat. Jag hade beställt ett par långbyxor som var orangea där på benet där det stod Hollister. Jag fick ett par rosa som det inte stod något på typ, alltså. Med typ någon leopard eller tiger på. Jag hade beställt ett par typ mörkrosa kortbyxor där det stod Hollister på rumpan. Jag fick ett par rosa med massa ränder på sidorna och något helt annat stod där fram och det var en ficka där bak. Jag beställde en vit t-shirt där det skulle stå rött med Hollister eller så här skrivstil. Jag fick en vit t-shirt där det var typ något full text och sen så var det typ någon surfare på som typ låg i vattnet och var tecknar och det var jättefult och alla sömmarna och sånt där är jättefult och det är jättedåligt sytt och sånt där. Och då var det då att vi hade beställt från en fake-sida för i Kina, det kom i ett Kina-paket så då märkte vi att det var fake för vi beställde egentligen, det var tänkt att vi skulle beställa från Kalifornien. Sedan så då hände det här och jag är så himla ledsen för jag hade ju ändå betalat väldigt mycket för det och det är flera andra som har beställt därifrån och de fick inte pengarna tillbaka så jag kommer antagligen inte få mina pengar tillbaka och jag har ju köpt det där för egna pengar och då är man jättesur. Så då hade jag tänkt att nu göra en video om det här så att ni vet om det så att ni ska vara lite försiktiga när ni beställer från nätet. Men den blåa tröjan och kortbyxorna och lite sånt där. Vi ska ändra om lite hade vi tänkt. Utan, alltså den blå tröjan och kortbyxorna går att använda. De är ändå ganska fina. Men det var inte riktigt det jag hade beställt att jag ville ha. Så här. Och så alltså, långbyxorna, de är jättelånga. Så det är fel storlekar på och sånt där. Och de är verkligen jättelånga så vi ska nog sy in dem och sånt där. Alltså, så att man ändå kan man använda det för pengarna man köpte för. Men jag är ändå inte nöjd med mer liksom. Så jag hade tänkt att visa det först, allting jag hade beställt och sen det jag fick. Så vi kör. Jag hade beställt en sån här t-shirt som du har rött där och blått där. Så här såg den ut. Och jag hade beställt en small. Den hade jag beställt. Jag hade beställt den här blåa tröjan i small där det skulle vara en sån här text där och såna fickor. Jag hade beställt dessa ganska lite mörkrosa kortbyxor där det stod Hollister på baken. Och sen så beställde jag dessa illorangea byxor där det stod Hollister här och knytet där i allt var då i smål. Men det jag fick var ju något helt annat. Jag ska visa er. Ja, som ni nog ser. Det var nog inte riktigt den här jag hade beställt. Titta! Surfare. Där stod det i alla fall Hollister, så det är ett plus. Men Surf and Sun Classic. Och så står det With 3 days of beach days, paradise and not paradise. Jag vet inte. Men nej, fel. Ja, det var ju rätt storlek i alla fall. Men alltså, det är fel. Usch, säger jag bara. Jag fick även den här tröjan. Det var inte det jag hade beställt. Sömmarna är helt dåliga. Det är inget trådar överallt. Men jag ska klippa bort lite trådar så att jag nästan kan använda den. Och sen så är det en luva då. Och det står CA eller AC om ni säger. Och sen så står det smått Hollister. Jag skulle ha haft där stod mörkblå Hollister här. Ganska stort. Men nej, det fick jag ju inte. Fickorna var i alla fall rätt. Så det är ju... Ja. Så här ser det ut. Men den går att använda. Den. Det är inget större problem med. Men jag är riktigt sur. Dessa korsbyxor. Med 2 ränder här. Utstickande.
Titta, det ser ut som en hawaiikjol eller vad 17. Här, jag får la fixa till det. Jag får la, de är jättevida och allting. Här står det någonting, jag vet 17 vad det står. Och sen så är det en ficka där bak som jag inte riktigt hade velat ha det, utan det skulle bara stå Hollister här. Och ja, inte så snyggt va? Men vi får la, jag ska kolla hur det sticker ut bara. Vi får la stryka dem eller någonting. Ursäkta mig. Får du knyta här? Hade jag tänkt. Sådär. Kolla. Rosa. Jag skulle haft orange. Mannen. Här står någonting. AOF. En typ en Jaguar. Jag vet inte vad. Sen står det track. Jag skulle haft sådana orangea där det stod Hollister. Här. Men nej, nej. Och kolla här. Alltså. Ska jag kunna gå med de här eller? Så vi hade tänkt alltså att sy upp dem. Alltså sömmarna är typ sönder lite här och så. Ja. Som ni nog märker så är jag ganska missnöjd över detta. Alltså, jag är så jätteglad att jag kunde köpt från Hollister. Och sen så hände allt det här. Och så. Så alltså, jag är väldigt sur, men tröjan går igenom. Det är det bästa. Ja, men... Jag vill bara att ni skulle veta det, så att inte det, så att inte ni råkar ut för det jag gjorde. Vi hörs. Hej då och akta er lite för internet.